I Jesaja 43 och 19 säger Gud: Nu gör jag något nytt. Det spirar redan. Märker ni inte det? För ett år sedan ungefär, den 4 juni 2011, så tog vi det modiga beslutet att bilda en ny kyrka. En ny kyrka i vårt land som nu spirar och växer. Vi utmanades utav Gud själv, men vi utmanades också utav samtiden. Utmanades att gå vidare tillsammans. Och vi vill vara i den vision som säger en kyrka för hela livet där mötet med Jesus Kristus förvandlar mig, dig och världen. Vi vill mötet. Vi vill förvandlingen. Och ibland så har jag hört människor tala om den nya kyrkan nu, att nu är vi äntligen i hamn. Och nu har vi bildat den, och nu har vi under det här året som har gått så har vi byggt upp kyrkan. Vi har byggt ett kansli i Alvik, och vi har en verksamhetsplan, och vi har börjat ordna i hur vi äger och vad vi äger och varför. Nu är vi i hamn. Nu är vi klara. Jag kommer att tänka på, ja, det är ganska länge sedan nu, så jag var på BB och hälsade på ett ungt par som hade fått sitt allra första barn. Och mamman låg i sängen och hade barnet i famnen. Och pappan satt på sängkanten. Och så frågade jag: hur känns det nu då? Och så sa pappan: ja, jag är glad att det värsta är över nu. Jag tror han hade fel på väldigt många plan. Och så är det nog för gemensam framtid också nu, att det är nu det börjar. Det är nu som vi lägger ut. Det är nu som vi tar fatt i andens goda vind som blåser i vårt land, och vi hissar segel och vi ser vart anden vill leda oss. Vi vill som enskilda, vi vill som församlingar och som regioner och som samfund inget hellre än att Gud ska leda oss. Att Gud ska leda oss i ett arbete för fred, befrielse och upprättelse. Och vi ber att vi ska få vara inte bara termometrar som liksom känner av och säger att ja, nu är det väldigt kallt här, det var inte bra. Utan att vi får vara termostater som liksom skapar en förändring. Som ändrar klimatet i våra liv, i människors liv runt omkring oss, i vårt land. Kritiker har ibland frågat varför vi tror att tre samfund som backat i medlemstal under tämligen lång tid, bara för att man nu går samman och bildar något nytt, att man då ska vända trenden. Det kan vara en bra fråga. Men jag tror frågan är fel ställd, för det där med växt, det är faktiskt inte ytterst sett våran fråga. Det är Guds fråga. Vi kan inte ta i och tro att vi därför bara ska växa. Vi kan däremot be. Vi kan lyssna. Vi kan arbeta. Och vi kan följa Gud som kallar oss. Som kallar oss vidare. Som kallar oss in i en större gemenskap. Inte som kritik mot de gamla samfunden, utan i respekt snarare för vad de har uträttat, för de, vad de har syftat till, till vad de ville och längtade efter. Jag tror inte vi vänder någon trend alls, men Gud kan ge liv och växt. I Markus 4 och 26 så läser vi hur Jesus talar: Med Guds rike är det som när en man fått utsädet i jorden. Han sover och stiger upp. Dagar och nätter går och säden gror och växer. Han vet inte hur. Av sig själv bär jorden gröda.
Ja, det frö som Gud själv har sått i oss alla behöver få näring, behöver få förutsättningar för att fortsätta i en växt efter det har grott. Det är kyrkans uppdrag och kallelse att låta oss själva och varandra och andra finna jordmånen där näring och ljus finns. Och tillsammans så utmanas vi att svara på frågan: hur placerar vi oss bäst som enskilda och som församlingar i sammanhang där Gud själv kan få komma med växten in i mitt liv och mitt sammanhang? Ja, man kan fråga frågan: hur ser då den här jordmånen ut som vi finns i? Psykologiprofessor Lars Denzik talade häromveckan på en ledarutbildning i Stockholm som jag fick förmånen att vara med på, om hur mycket som trängs i våra liv och som hur mycket som vill få plats. Hur samhället går allt snabbare, hur nuet hela tiden blir kortare och kortare och kortare. Hur informationsflödet fullkomligt dränker oss. Och när jag ser på mitt liv och när jag ser på människor runt omkring mig som jag möter, så känner jag igen mig. Vi är ständigt förvirrade, och är vi inte förvirrade så är det nog bara för att vi inte riktigt har fattat. Och känslan blir för mig, och jag tror för många med mig, väldigt tydlig. Jag räcker inte till. Jag hinner inte och jag kan inte prestera det som jag tror att jag måste. Och jag jämför mig ju inte bara, som man kanske gjorde förr, med de som finns i min absoluta närhet, min familj och min släkt och mina närmsta vänner. Utan jag jämför mig också med mina 650 allra närmsta vänner på Facebook, som jag tittar till innan jag lägger mig. Och så när jag vaknar så är det ändå någon som har renoverat sitt badrum under natten, eller bakat 400 bullar, eller startat ett härberge i Sköndal. Och jag räcker inte till. Jag räcker inte till. Så står depressionen kanske för dörren. Vår tids troligen snabbast växande folksjukdom. Och ofta finns nog svaret i vår tids definitivt mest snabbast växande industri, underhållningsindustrin. Man jagar någon slags feel good och kommer sällan på tanken ens att söka i ett feel god. Ja, vi finns i en tid av närmast epidemisk otillräcklighet. Hur ser vårt sammanhang ut då? Hur ska vi kunna skapa utrymme för växt för mig och dig i detta myller, i denna tid av press och stress? Hur blir gudsrikens tankens annorlundahet tydlig i detta brus? Ja, det är inte alldeles lätt. Men vi gör inte detta för att det är lätt. Vi gör detta för att det är nödvändigt. Gud kallar oss. Och som kyrka, som församlingar, men mest av allt oss till dig och mig var och en, så finns kallelsen där tydligt och klar till en personlig kärleksrelation med Jesus Kristus, som säger: min frid ger jag dig. Vi är ju inte perfekta, men vi är älskade. Och jag vill en kyrka som säger just det, som inte fokuserar på sin egen präktighet eller på sin egen brist på perfektion, utan på Jesu kärlek som förvandlar mig, dig och världen. Vi är ingen färdig kyrka, men vi vet att vi vill följa när Jesus säger sitt: följ mig, till dig och mig också idag. Du som finns här i tältet, du som ser på tv, du som hör detta på något annat sätt, din dator eller vad som helst. Jesus säger: följ mig, och vill en relation. Och vi vill sändas.
Och idag i vår sändningsgudstjänst så sänder vi varandra och din ande, nya pastorer, diakoner. Vi sänder, vi är sända. Och vi tror inte att vi kan förändra hela Sverige. Det är snarare så att vi vet att vi måste vara med och förändra hela världen. Det krävs troligen radikala grepp. Det krävs att Jesus blir tydlig och synlig i våra personliga liv, i församlingens liv, i hela kyrkans liv. Och när du och jag, när vi tillsammans som samfund, som församlingar och enskilda tydligt igen bestämmer oss för att verkligen vara Kristus för världen i denna tid, i Guds nu, sända av Jesus så som Jesus själv ber i sin bön till far, sin far i himlen, Johannes 17. Liksom du har sänt mig till världen har jag sänt den till världen. Ja, då, mina vänner, sker undret. Då blir församlingen levande. Då blir församlingen inte till för några utvalda i ett samhälle utan för hela samhället. Då kommer också vi att förvandlas. Då blir fokus på varje enskild människa, på att bemyndiga varje enskild människa med ett personligt möte med den levande Guden, som är den enda som har kraft och vilja att förvandla dig och mig. Då blir tron levande och verksam också i handling. Då vänjer vi oss aldrig vid att se lidande orätt. Varken i vårt land eller utanför vårt lands gränser. Då undviker vi det exkluderande språket. Då blir vi tillsammans med systrar och bröder i övriga samfund i vårt land och tillsammans med våra internationella partners en rörelse som tar utmaningen på allvar från Gud och vår samtid. Då förvandlas jag, då förvandlas du och då förvandlas världen. Och då ger Gud växten utan att vi vet hur. Och du, Gud gör något nytt. Det spirar redan. Amen.